Åh, tackar du. Gösta, har du avdragen? Så det här ska säljas bara vid dörrarna då, alltså? Kalla affärer. Ja. Kalla samtal på fjärna. Men det är ju en omöjlig grej. Smink på dörrförsäljning. Hur fan ber man om ursäkt för en sån metod? Men är inte min tanke riktig här? Kvinnan av idag, va? Hur ska hon få tid att gå ut och köpa alla de här jävla prylarna? Va? Kan vi inte gå på den linjen? Vi prövar att gå den linjen. Ja, det är bra. Den jäktade moderna yrkeskvinnan, hur svårt hon har att komma ifrån sina förpliktelser både i hemmet och i jobbet, va? Ja, men det och hur jävla vettigt det är att hon får hjälp, va? Alltså jag anser att min tanke är riktig här. Att vi har ett företag här som har förståelse för hennes problem och låter sina anställda vara bussiga nog komma hem till henne och erbjuda den hela skiten. Ja, vad tror du? Och att detta är en jävla vettig service för kvinnan av idag. Visst fan är det? Han har rätt. Han har helt rätt. Jag tycker att det här är mycket viktigt det du säger. Ja, inte den tanken riktigt. Dagens kvinna är en upptagen kvinna. Dagens kvinna är en upptagen kvinna. Den är bra, den är jävligt bra. Dagens kvinna är en upptagen kvinna. Helt rätt, vad säger du? Visst fan är det bra? Dagens kvinna. Det är inte så dumt. Faktiskt. Ja, men vänta nu. Det här var väl mer utslaget av skämtlynn från min sida. Nej, men den är ju helt rätt. Men det är bra. Jag tror vi har ett skitbra kampanjtema där. Helt rätt. Kan ni se det text nu? Varför? Tjena. Tjena. Välkommen tillbaka. Tack. Hur gick det? Ja, det gick dåligt. Du, jag har ett förslag. Omslaget. Kom och kika. Har du jobbat för det? Bosse? Tjena. Tjena. Hur gick det med den här boken du skulle skriva? Ja, det bidde ingen bok. Bidde ingen bok? Nej. Vad bidde det då? Det bidde barn. Nej. Är det sant? Ja, visst. Men den nya tjejen? Ja, ett barn. Ja. Grabbar? Nej, men du. Det är varning för övertid här. Jo, det kan bli sent ikväll. Bosse ska bli farsa! Va? Nej men, Bosse! Ja, visst! Ja!